Kan man ha ett funktionellt neurologiskt tillstånd tillsammans med en annan neurologisk sjukdom? Det här är troligen en av de saker som folk tycker är svårast. Det är faktiskt ganska vanligt att ha ett funktionellt neurologiskt tillstånd, eller FNS, tillsammans med en annan neurologisk sjukdom. Tänk på liknelsen med hårdvara och mjukvara i hjärnan igen. Att ha en skada på nervtrådarna i hjärnan gör att hjärnans mjukvara har större risk att signalera fel. Så det är vanligt att andra neurologiska sjukdomar triggar funktionella symptom. Läkare kallar ofta det här funktionell pålagring. Det är viktigt att ta hänsyn till det här eftersom det funktionella tillståndet och det bakomliggande neurologiska tillståndet oftast kräver olika behandlingar.